Hejsan, jag tänkte spela in typ så här mina favorit vårnagellack. Jag har 8 stycken och ja, videon blir som sagt oredigerad, men det jag typ säger hela tiden så ni borde fatta. Men ja, jag sitter med utomhus för det var ganska så skönt, dock så solen började försvunna, men ja, i alla fall. Vi kan börja med typ Isadora-nagellacken. Det är typ bara Isadora, men det är ett helt okej märke liksom. Först är det ett vitt och det är ett helt vanligt simpelvitt. Det är färgen 603 Tip Wide. Och det är så här quick dry på de här, så de torkar alltså fort. Och det gillar jag jättemycket, för jag hatar nagellack som inte torkar fort. De har väldigt bra penslar. Och det blir, alltså vitt passar till alla outfits och man behöver inte oroa sig på att det tröja kanske inte kan ha till den nagellack och sånt där. Så det här tycker jag är superduper, typ såhär, nice. Nej men alltså det är väldigt simpel och passar till vår, sommaren eller alla årstider egentligen. Så ja, lite närmare så ser det ut så här och så, och helt vanligt vitt. Hoppas det fokuserar liksom. Ja. Ja, sen så har vi ett rosa. Jättefint så här rosa. Lite så här vitt. Så här baby ljusrosa. Det är färgen 761 Sweet och det är då från Isadora och det är väldigt så här simpelt och passar till outfits och typ alla outfits och sånt där och ja. Ser ut så här och så är det väldigt fint. Hoppas det fokuserar bra. Sen så har vi ett såhär second nail. Alltså typ såhär nästan liknande basnagellack från Isadora. I färgen 696 pink. Och det är såhär typ nästan transparent. Alltså genomskinligt. Och det tycker jag är väldigt fint att ha på naglarna. De dagar man inte vet vad man ska ha. Så då bara penslar man på det. Och jag tycker det blir snyggt och sånt där. Simpelt och allt det där. Så det. Och så här ser det ut. Och så. Jag är väldigt hes, men ja. Sen så har vi till från Isadora. Det är ett jättehärligt rosa. Som är färgen 753 rosett. Och det är en väldigt härlig rosa färg som liksom bam. Nej men alltså den så här. Jag vet inte vad man ska säga om det. Men det är en perfekt rosa färg. Och sån här har jag jämt letat efter. Men ena så har jag köpt för stark eller för ljus. Så den här är helt perfekt. Så ser den ut. Och så. Sen det sista är också från Isadora. Alla sista Isadora-nagellacket. Det är så här mörkrosa, nästan så här rött färgat. Det är färgen 735 Hot Hibiscus, tror jag. Det är lite glitter, eller nej, nej det var ingen glitter i. Och det är väldigt så här snyggt och lite. Ja, om man har en tråkig outfit så kan det här piffa upp väldigt bra. Så ser det ut och så det är så där sportmen. Ja. Sen så tar vi ett från Maybelline New York som jag älskar. Det är färgen, det här passar in där, Mint for Life 615 och det är en jättehärlig mintgrön färg. Sån här har jag väl haft jättelänge och det här var billigt då, så det kostade typ 50 kronor var så här på rea liksom. Och då tyckte jag, då köpte jag det och det här nagellacken var faktiskt jättebra. Det torkar snabbt, det är bra pensel och liksom det är superfint. Så det här är jag verkligen nöjd med och mint är så här jättestor nageltrend eller vad man ska säga. Så jag tycker det här är superduper härligt. Så och så. Så. Sen så är det ett från Essie. Egentligen gillar inte den här själva nagellacken, men färgen är väldigt fin och det är färgen Fiji. Det är så här lite ljusrosa. Det är typ liknande det här. Jag gillar inte själva nagellacket bara för att det här är, jag tror just det här torkar väldigt sekt. Men annars gillar jag borsten och liksom sådär. Men om det hade torkat snabbare hade jag gillat det ännu mer. Så ja.
Och det sista är från OPI. Jag fattar inte varför jag inte filmar så här hela tiden. Skitsamma. Och det är färgen That's Hot Pink. En väldigt härlig så här mörkrosa färg som... Ja, är väldigt fin. Jag älskar OPI:s nagellack. Det är superbra. Det var typ den här videon. Så jag hoppas ni gillar den. Så här ses vi. Puss.